dina förväntningar ut inför COP18? Jag hoppas att vi ska kunna bekräfta det vi kom överens om förra året i Durban. Att vi ska kunna ingå en andra åtagandeperiod under Kyoto-protokollet, komma överens om detaljerna för det. Det är ganska mycket detaljer kvar och tekniska och juridiska detaljer och även en del politiska frågor att lösa ut. Men det är en viktig Kyoto-protokollet fyller en viktig funktion som ett legalt bindande protokoll som innebär då åtaganden om utsläppsminskningar för i-länderna och att vi ska kunna fortsätta de mekanismer som finns under protokollet och marknadsmekanismer, bland annat CDM. Samtidigt så ska vi vara medvetna om att Kyoto-protokollet inte löser klimatproblemet, det bara täcker bara ungefär 15% av världens utsläpp, och därför måste vi också samtidigt ta steg mot ett nytt globalt avtal som ska gälla alla världens länder, där olika länder ska ha olika åtaganden, olika typer av åtaganden beroende på sina olika förmågor och förutsättningar, men där alla ska vara med och alla ska bidra till att minska klimatförändringarna, men där vi också måste göra detta på ett rättvist sätt och ett sätt som alla kan uppfatta som legitimt för att det ska vara långsiktigt hållbart. Sen är ju klimatfinansiering också en viktig pusselbit i det här i de här förhandlingarna, för att u-länderna då ska uppleva att de får stöd för att kunna utveckla sina ekonomier samtidigt som de ställer om till en mer koldioxidsnål utveckling. Vad tycker du om den här mötesformen och hur tycker du att COP-mötena fungerar överlag? De är besvärliga, det är en stor utmaning. Det är många länder som ska komma överens och det är ofta ganska stora motsättningar, man gräver ner sig i skyttegravar och det är mycket missförstånd som råder både vad gäller förhandlingspositioner och mellan länder, och det är viktigt att man försöker att bygga förtroende mellan länder och ländergrupper, och det är en stor utmaning. Samtidigt så är det en möjlighet att det är väldigt många människor som träffas och man kan både diskutera allt som sker inom förhandlingarna och också mycket som händer vid sidan av olika side events, där man kan presentera nya teknologier, där man kan presentera nya initiativ, nya eller nygamla initiativ som kompletterar det man kommer överens om inom förhandlingarna för att kunna bidra till att dämpa klimatförändringarna och samtidigt på vissa sätt jobba mer effektivt. Sista fråga. Hur ska Sverige agera långsiktigt, tycker du? Jag tycker att vi ska fortsätta driva på förhandlingarna, driva på inom EU för en ambitiös politik både vad gäller utsläppsmål och stöd till utvecklingsländer. Och att vi ska verka för ökat förtroende mellan i-länder och u-länder och mellan olika ländergrupper. Där vi ska vara konstruktiva, prata med alla. Det tycker jag är väldigt viktigt, att vi inte liksom grottar ner oss i ett hörn.